En rejäl konflikt har blossat upp inom landets räddningstjänster, bland annat här i Västra Mälardalen. Det är det nya avtalet för räddningstjänst i beredskap, RIB 17, som förhandlats fram mellan berörda parter gällande brandmän och deltidsbrandmän som är orsaken. Inom flera områden har enligt arbetstagarna villkoren i avtalet försämrats, varför nu närmare 40 deltidsbrandmän har flaggat för kollektiv uppsägning om försämringarna kvarstår efter den sista januari. Med en uppsägningstid om 3 månader innebär det att Västra Mälardalen kan komma att stå utan deltidsbrandmän efter 1 maj. RIB 17 har förhandlats fram mellan Sveriges kommuner och landsting, SKL, Arbetsgivareförbundet Pacta och Brandmännens riksförbund BRF samt fackförbunden Kommunal och Vision. Syftet med avtalet har varit att ta fram ett modernt avtal som bland annat är tänkt att underlätta rekryteringen av beredskapsbrandmän och öka flexibiliteten för både arbetsgivare och arbetstagare. Förskolan Sagostugan i Köping med kockarna Nina Jensen och Andrea Åkesson i köket har utsetts till en av sammanlagt 10 finalister i landet i tävlingen Ala Guldko. Tävlingen, som består av 3 kategorier varav bästa matglädje för skola är en, arrangeras i år för 17:e året. Och syftet med tävlingen är att uppmärksamma alla de eldsjälar som jobbar i köken på förskolor, skolor och seniorserveringar. Av de 10 semifinalisterna i respektive kategori utses 3 finalister som den 4 maj får resa till Guldkogalan i Stockholm i jakten på den återvärda guldstatyetten. Den 23 januari vet vi om Nina och Andrea blir en av dessa 3. Det känns helt fantastiskt. Vi har nog inte riktigt förstått det. Vi går som ett lyckorus. Hela förskolan är bubblar av glädje, skulle jag nog säga. Det känns jättebra. Vi slängde iväg en ansökan ganska spontant i sista minuten. Vi fick tips från en förälder, eller tips, som tyckte vi skulle söka. Och lite såna här förfrågningar på Facebook, lite push sådär, att de tyckte vi gjorde ett bra jobb. Tyckte att det här skulle vara någonting för oss. Och visst var det så. I början av veckan stod det alltså klart att Sagoköket var en av de 10 semifinalisterna. Vad är det då som gör att dessa båda tjejer blivit så populära? Det är nog vår glädje, matglädje, som vi sprider dagligen här, skulle jag nog säga. Ja, det är nog en kombination. Alltså, vårt engagemang och så. Att vi liksom är så intresserade av det och att vi älskar vårt jobb. Och det sprider vi vidare liksom, till hela förskolan och till både till barn och pedagoger. Och att man är med, att man liksom ser vart maten kommer ifrån. Och liksom, att det inte bara är en färdig rätt på en tallrik, utan att man får se råvarorna. Liksom. Det tror jag. Och inte minst pedagogiken är en viktig del i deras dagliga arbete. Att sprida matglädjen till de små. Vad är det du gör här i köket? Hjälper till med maten. Och vad är det ni har gjort här då? Jag har gett grönsaker. Vilka grönsaker tycker du bäst om då? Döjta. Varje vecka så har vi små kockar med i köket. 2 stycken brukar få komma då. De som har fyllt 5 år. Brukar vara med oss, hjälpa till med dagens lunch och göra mellis. Och vi lär oss att räkna och lukta och smaka och ja, allt man kan hitta på som har med mat att göra. Det brukar de tycka är jätteroligt och spännande. För varje kategori i tävlingen finns en jury som bedömer ett flertal kriterier. Däribland kvalitet, utbud, matmiljö och hållbarhet utifrån minskat svinn och andra miljöfrämjande rutiner. Vi jobbar dagligen med svinn och har väldigt lite svinn. Fryser ner, kyler ner överbliven mat och så fryser in och tar fram vid senare tillfälle. Så vi kastar i stort sett nästan ingen mat alls förutom det som blir av skalrester och sånt. När vi planerar så säsongsanpassar vi ju ofta och tänker på att använda oss av sådana råvaror som det är säsong för. Och vi lagar mycket ekologiskt, använder oss av sådana produkter så långt det går då. Tänker att servera mycket vegetariskt och sådär. Ja, Nina och Andrea har både ett förflutet som elever på Ulvegymnasiets restaurang- och livsmedelsprogram. Och i ganska precis 2 år har de väl synkade tjejerna jobbat sida vid sida. Var kommer då intresset för mat ifrån? För mig kommer det nog hemifrån. Min mamma, hon har alltid lagat mat från grunden. Jag har alltid varit med och rört i grytor och alltid varit intresserad av att vara med. Så att det kommer nog därifrån. Jag har alltid tyckt om mat och lagat mat. Och det har alltid funnits där ända sedan jag var liten. Så det var ett naturligt val för mig.
I finalen finns alltså den hett eftertraktade guldstatyetten, diplom och ett utbildningsstipendium på hela 30 000 kronor i potten. Och de deltagare som går till final får även under våren ett oanmält besök av juryn som efteråt även ger feedback och tips. Och just den kategori som Andrea och Nina deltar i är det ingen mindre än stjärnkocken Tommy Myllymäki som kommer till Köping. Ja, det vore ju jättespännande. Han är ju en förebild liksom, för oss, så att det vore jätteroligt att träffa honom. Ja, det har jag nog inte tänkt på än. Det känns helt overkligt. Alltså det, ja, det känns för bra för att vara sant nästan. Vi hoppas såklart. Men bara att komma så här långt, det har betytt jättemycket. Vi är jättenöjda med att bara komma till semifinal. Hoppas vi att det bär hela vägen fram. Och vad tycker du om maten som ni får här på förskolan? Gott. God. Julen brukar som bekant lyftas fram som barnens högtid. Men för många barn och ungdomar är dessvärre julen en ångestfylld helg förknippat med bråk, våld och berusade vuxna. Under det gångna jullovet hade organisationen Barnens Rätt i Samhället, BRIS, kuratorer drygt 1300 stödjande kontakter med barn och unga, visar färska siffror. Och de vanligaste orsakerna till att barn och unga söker kontakt är psykisk ohälsa, konflikter i familjen samt våld, övergrepp och kränkningar. Just den psykiska ohälsan bland barn och unga har ökat påtagligt sedan 1990-talet. Därför kommer BRIS under de kommande åren att uppmärksamma och fokusera på att bryta trenden och arbeta för att alla barn ska få sina rättigheter tillgodosedda vad gäller tillgång till vård och tidiga insatser. Vi försöker alltid att få barnen att känna att det finns vägar framåt. Vi pratar om rätten att må bra här och nu samtidigt som vi vill ge dem hopp om att det kan bli bra, uppger Katarina Nylund, kurator på BRIS.